Så där. Bestäm definitionsmängden och värdemängden för den här funktionen. Och Vi kan börja med definitionsmängd. Hur ser den ut? Så, och Då är det så här att det här talet som jag tar LG på. Det måste vara ett tal som är ett positivt reellt tal. Det får inte vara negativa tal och det hänger ihop med att 10 upphöjt till någonting alltid är ett positivt värde. Och Det kan inte vara noll. Det finns ingenting 10 upphöjt till någonting som blir noll. Så definitionsmängden det är alltså då x värden som är större än noll. Och så tittar vi på värdemängd. Tillåtna y-värden, tillåtna funktionsvärden och vad är det då? Ja, då börjar vi då börjar vi tänka så här. Kan jag få ett svar som är ett positivt tal och kan de bli hur stora som helst? Ja, det är ingenting som säger att den här exponenten till basen 10 inte kan bli hur stort som helst. Exponenten kan bli noll och exponenten kan bli Negativ. Så värdemängden det är alla värden på y. Så det är alla eh, y tillåtna. Sådär. Så alla möjliga y värden är tillåtna. Eller kan jag få med hjälp av den här funktionen. Men eh, x värden är bara tal som är större än noll.